en sekund på väg. Väskan är packade, jackorna är i sjön och vi far från Jonna på teststuga. Så alla är redo och vi önskar oss själva en god tur. Vi ses. Koski. Nu är vi nytankade, nypistade och fräscha och är redo att få söderut igen för att kurva upp norrut mot Tammerfors. Hur går det Benjamin? Tusen bra. Det är bara det där. Det är mycket nu. Ja, det är mycket nu. Ja. Egentligen är det nog ganska lite. Det går bra och vi kör vidare. Nu kommer vi till slussarna och slussarna får vi ta som det kommer, alltså man kan ju inte hosa där någon, man får ta den hastigheten de öppnar. Så att det där, men bra blir det. Bra är det och bla blir det. Bra blir det. Bra blir det. Vi kör hårt vidare. Slussen öppnas och det är strax vår tur att fara in. Samturen är ganska stor den här, så här ryms många insamlingar. Vi ser att vi inte har ett lämpligt snöre att ta fast i. Vi börjar få neråt. Slussen är öppen. Lite i taget. Och vi sjunker. Det är bara att hålla i sig. We'll be right back.
bästa kanal på intågande. Här. Har vi det där. Drej i snöret. Och vänta på att det ska bli grönt. Så vi får fara igen. Hur går det? Från lunchpausfjärden. Idag blir det Quest Bar och bubbelvatten som står på dagens meny. Och vem vill bättre än god lunch i trevligt sällskap? Eller vad säger du, Benjamin? Ja, utan vidare. Jag får ha uppåt en sapatukka. Det är lunchen idag. Det känns lite lyxigt. Rosendal, Tammerfors. Lyxigt värre. Rosigt värre. Jätte. Och nu blir det till relax-avdelningen. Spa. Nyfräscha. I relax from relax avdelningen. Relax. Vi är så relaxed. Jag är så relaxed. Och nu ska vi få äta. Jo. Ännu en grå dag. Jo, men annars är det ganska ljus. Vad tror du får för före idag då? Men det regnar inte ännu. Det ser torrt ut ännu. Jo. Så det kan bli riktigt bra. Ja. Det är inte alla dagar man checkar ut från hotell i våtdräkt och flytväst. We'll be right back.
till slutet. Nu är vi här igen. Väntar på att portarna bakom oss ska stängas. Har du inte gjort det? Nej, de är öppna. Här går vi nu, mitt på stan. Men var är vi? Nu är vi i Valkeakoski. Och vi har just varit och ätit. Och vad är här för ställe? Vad är här för ställe? Valkeakoski. Vi är bara och äta på Sauna Bar. Vänta, följ med lite. Vi finnar runt så ser vi hur det ser ut här. Ah, vad vi har ätit. Sauna Bar and Grill. Där satt vi ute, hade det mycket bra. Och nu ska vi få tanka dit, 100 meter. Och sen får vi tillbaka till... Vi har musik. Ja, stämmer det? Det ska vi göra. Häng med.